Ja, Rickard fick avrunda kvällen när Jannica tar sin femte seger i karriären, Rickard. Vad var första bekantskapen med Jannica för din del? Vad kände du där bakom? Nej, det känns ju att det är en häst med väldigt fin kapacitet och sådär. Så att nu handlar det väl om att vi skulle försöka hålla henne lugn. Men det var lite litet fält och vi fick ju en start som jag hade hellre velat haft en rygg. Liksom. Men i och med att jag vill inte brottas med henne heller så fick vi gå upp utvändigt och... Sen körde jag bara till ledningen för att risk att de skulle bli för het i utvändigt. Då. Ja, hur går tankarna i det läget när man ändå har favoriten i tät? Och det kan ju bli en rejäl kubbning där. Ja, han ville ju inte släppa ledningen såklart. Då, men han kanske insåg också att min var ju lite laddad där. Så att det hade kunnat bli ett snabbt första varv om jag satt utvändigt där. Och sen så tyckte jag att han... Den kunde inte riktigt svara mig när jag lät den gå iväg där. Så att det var egentligen inga större problem. När du väl satt i ledningen sen då, hur gick tankarna? Ja, det var mycket lugnare så att då kunde jag moderera tempot som jag ville. Jag ville inte köra för sakta heller och nu hade vi värsta konkurrenten i rygg då. Sen kom de ju där ute på upploppet. De var lite rullig sista biten där i sin ensamhet. Men hon, när jag begärde lite av henne så sträckte hon på sig på ett fint sätt så att det var väldigt bra. Det är en hygglig stam på den här Ready Cash på Pro-S Kronos som är även är mamma till en viss Great Skills. Ja, precis. Det fick jag veta innan här. Så att, det är skönt att med sig ut. Det finns säkert... ofta brukar de lämna bra flera gånger där så att det finns vissa likheter. Det var en imponerande insats. Spännande att följa fortsättningen. Grattis till det här, Rickard. Stort tack.